haft jättesvårt med att få match till Josse. Det har inte varit någon som vågar möta henne. Men vi vet att det är nog Josses tuffaste match i sin karriär. Men vi är redo för att ta den utmaningen. För dit vi vill, där är alla tjejer som henne. Så vi måste över det berget. Jag kommer gå match den 25 februari i Abu Dhabi i en organisation som heter UAE. Det har gått ungefär 8 månader sedan jag gick match. Men det betyder inte att jag inte har samma mål som från början. Vi är tillbaka nu och vi är full gång inför den här matchen. Jag kommer möta en tjej som heter Jacinta. Hon har ett skrämmande lik bakgrund som mig. Kommer från thai-boxning, kört K1-matcher i Japan. Hon är 26 år gammal och har ett rekord på 4-0, precis som jag i MMA. Hon har kört säkert i större viktklasser, hon ser större ut än Josse. Men ja, det vi kör på som vanligt. Josse kör hårt, vi ändrar vissa grejer. Kommer anpassa till såklart tjejen, motståndaren. Och annars kör vi på. Vi har längtat efter match nu, så det är bra att vi äntligen fick det. Vi hoppas att snart blir UFC, så jag hoppas hela campen blir bra utan skador, för att det finns ingen som kommer att stå i vår väg denna gång. Det spelar ingen roll om hon är världsmästare i whatever. Det är 2023 vår tid. Ja. You know, we have like a little bit more than a month for our next fight. Should be prepared for. Since the girl have the same kind of background, it's kind of easy also for Josefine identify what is coming. It's hard to surprise, you know. Unless the girl come up with becoming a wrestler or a grappler in 5 weeks. So, I mean, if it be that way, let's say both good striker, and then it's the one with the better routine and better skills, they're gonna be able to get the victory then, you know. But in theory, yes, that opponent is the hardest one. She's gonna kill everyone in her division, brother. She's champ. Soon she's gonna be in the UFC, guys. She's gonna be superstar, bro. She trains very hard. She trains like a monster. The coach Sanya and Andreas are doing their job great. Hon är en riktigt bra form, förberedd. Hon har bra träningsmoral, och det viktigaste är att när hon går match, då ser man ännu bättre Josefine. Det är det som är bra med det. 25 februari, missa inte det. Thunder! På road to UFC i Singapore. Jag var inte helt nöjd med min performance. Därför jag fick inte ut det som är mitt game, vilket är striking. Det var ju lite besvikelse för mig själv. Men jag vet att det här är ingenting som kommer sätta käpparna i hjulet för mig. Utan det är någonting som jag har jobbat hårt med och fortfarande jobbar hårt med varje dag. Och den här matchen kommer bli något helt annorlunda från den matchen som var i Singapore. Vi båda är strikers från början, men det spelar ingen roll. Jag är inte rädd för hela MMA-gamet heller, utan jag kommer göra det jag kommer behöva göra. Jag vill bara gå match och bygga mitt rekord. Jag vill in i UFC så snabbt som möjligt, absolut. Men det enda jag kan tänka som fighter är att jag måste hålla mig redo. Liksom, varje match är en möjlighet, så är det bara. Inte bara resultat, utan även performance. Det handlar om UFC gillar det de ser, och det kan gå jättesnabbt eller så kan det ta en till match. Jag tror att det ligger mycket i Josses händer faktiskt. Hon har både styrkan och hon är skitduktig. Så när hon bestämmer sig på att gå på de här avsluten och gå hela vägen, så tror jag att UFC kommer att ta emot henne med öppna armar. Så det är egentligen hur Josse bestämmer för att göra i en match. Hon har alla verktygen, och jag tror att som du sa, kan det vara den här gången? Ja, det kan det. Vi kan komma in den här gången, men det är up to you.